Ja, hej och välkomna hit. Vi sitter redo här, Fadi och Kalle. Det har kommit massor med frågor från föräldrar. Och man kan se lite grann olika linjer här, så vi har försökt att spalta upp det. Idag så tänkte vi att vi skulle prata om straff och belöning. Ett exempel, en fråga är så här. Min dotter är 10 år och vi hamnar ständigt i en ond spiral. När hon inte gör som jag säger så använder jag hot. Och det kommer ofta i situationer när jag är trött och inte orkar hålla emot. Om du inte plockar upp dina saker så blir det ingen lördagsgodis. Och då har jag innan dess tjatat många gånger. Och när lördagen kommer, då håller jag inte det här och inte konsekvent. Utan när hon gråter så får hon till slut sitt lördagsgodis. Och jag känner att jag misslyckas hela tiden. Ingenting blir faktiskt bättre. Jag behöver hjälp för att komma ur detta. Mm. Jag tror jättemånga kan känna igen sig i det här. För det är väldigt lätt att det första som kommer till tanken är om du inte gör så här så. Mm. Eller om du inte slutar med det här så kommer det här hända. Eller så. Lite desperat sådär. Ja, precis. Ja, och där hade de ju en hög sårbarhet redan från början. Att det var stress och så. Då är det kanske lätt hänt att man tar till sådana hot om straff. Men problemet med hot om straff eller straff. Det är att det kan fungera kortsiktigt ibland för att dämpa ett beteende som man inte tycker är bra. Sådär. Men ofta fungerar det inte på lång sikt. Och det är väl det man här beskriver också. Om det fungerar med straff eller hot om straff, då måste man ju också vara konsekvent. Mm. Det är väldigt svårt att vara det. Precis. Det är ju liksom den sämsta av båda världar är ju att både hota om att straffa och sen inte hålla på det. Så, för då uppnår man verkligen ingenting. Så. Belöning då? Vad säger ni om det då? Belöning är ju en bättre metod och där kan man ju jobba på olika sätt för att tillsammans med barnet bygga upp en tydlig struktur för hur man ska belöna och vilket beteende barnet ska uppvisa för att bli belönat. Mm. Och då är det brukar ni poängtera att man ska göra det tillsammans med barnet. Mm. Ofta kanske föräldrarna sitter för sig och funderar och så barnet lever i sin värld. Mm. Man kanske gör en plan för barnet och så när man prövar det i verkligheten så är barnet inte alls med på spåret. Och det är samma sak som om din arbetsgivare kommer och säger till dig: varsågod, det här är dina nya arbetsuppgifter. Mm. Det blir kanske svårt att anpassa sig då. Och kanske inte ens har informerat mig om vad jag ska göra för att bli belönad. Man tar med barnet, även om det här är en 10-åring. Det är lite lättare på ett sätt, men de är också bra på att argumentera. Mm. Jag vet att du som har 4 barn, Fadi, du har ett belöningsschema som du rekommenderar hemma. Ja, absolut. Det är inte så svårt egentligen att göra en sån här. Det är ganska enkelt. Man har en bild på barnet eller man kan ha någonting annat där. Och sen så har man olika stjärnor. Och man får en stjärna för varje positivt beteende som barnet uppvisar. Mm. Och det kan man ju göra i slutet av dagen. Och då har man bestämt innan med barnet vad som ger en guldstjärna. Absolut. Mm. Det är att rekommendera eller att föredra. Mm. Och därefter, så efter ett visst antal stjärnor, så får man någonting som man har utlovat. Liksom det blir en belöning. Och där kan man också bara förflika in. Man kan ha flera olika steg i det där. Så 5 stjärnor kanske leder till en liten delbelöning. Mm. Och sen kanske 20 leder till att man får något lite större. Och sådär, så att man har olika mål. Och då behöver man inte ha några jättegrejer, har jag förstått. Nej. Ni kör väl ganska små grejer hemma. Utan... Nej, det räcker med ett liten legogubbe. Mm. Det viktiga är ju att komma överens med barnet. Och slutmålet kan man till och med ha en bild på. Det har blivit lite problem med oss där. För din son tror att han ska få en riktig traktor. En riktig traktor. Så då har ni fått något nytt att prata om. Ja. Ja, men det här är bra. Jag föreslår ju också att det skulle kunna vara för föräldrarna. Hur har de uppfört sig? Precis. Ja, barnen den är bra. Exakt. Barnen får lite demokrati. Ja. Ja. Och det här med konkreta belöningar, att få en godisbit eller ett biobesök eller så, det kan vara jättebra. Framförallt för lite yngre barn. Och ibland när man har fastnat så mycket i negativt prat i familjen så kan det också vara bra att konkretisera det på det här sättet. För det är ju lätt att det är ett barn i en familj som blir bråkstaken eller pekas ut som det, och så hamnar man i den här spiralen. Jag tänker också på det ni har sagt tidigare, att man ska välja sina strider och inte bråka om allting, för det kan ju lätt bli så till slut. Ja, det är väldigt lätt gjort. Mm. Alltså man kan säga att det finns 3 olika sorters problembeteenden. De som man kan ignorera, för det gör inte så mycket om det blir lite tjafs om vem som ska få flest godisbitar eller sådär. Mm. Då kan man släppa det bara. Mm. De man kan jobba med tillsammans med barnet och försöka hitta strategier för att det ska gå bättre. Och så. Det är liksom ett stort problem både för barnet och för
för föräldrarna. Exakt. Och sen finns det en tredje kategori av problembeteende som föräldrar kanske måste faktiskt sätta ner foten och säga nu, om ett barn springer ut på en trafikerad gata, det är liksom inte ett val, utan då lyfter man bort. Så. Jag fick rådet, det är inte förhandlingsbart med flytväst och bilbälte. Nej. Däremot kan man förhandla om en eller två eller tre glassar. Mm. Precis, men risken med om man ska ta alla de här problembeteenden och fokusera på, så finns det liksom ingen, det blir så mycket bråk och tjat i familjen så att ingen får näsan över vattenytan egentligen. Och det blir för rörigt. Man ser inte vad problemet är egentligen. Nej. Eller vad problemen är egentligen. Om vi ska sammanfatta lite grann vad ni har sagt. Belöna istället för att hota om straff, det är mer verksamt. Och skapa ett belöningssystem, ett belöningsschema som visar hur barnet har skött sig under dagen. Och sätt gränser, att säga nej, det är inget straff. Precis. Ja, det låter enkelt. Låter enkelt, men det är svårare än vad det låter. Men trägen vinner, man måste hålla på om och om igen. Vad ska vi ge föräldrar för hemuppgift, tyckte ni? Ja, kan vi fundera lite kring vilken slags situation brukar det bli mycket sånt här tjat i? Är det middagssituationen eller vad är det? Och sålla lite, vilka beteenden behöver vi fokusera på och vilka kan vi släppa? Det är jätteviktigt. Och sen belöna snarare än bestraffa. En viktig princip. Söndag eftermiddagar brukar ni föredra att man ska prata när man är lite lugn och ro. Ja, när man är lugn och avslappnad och kan tänka lite mer logiskt. Inte upptagen av alla känslor kring olika situationer. Så söndags eftermiddagar är bra. Och de börjar bli rätt fulla. Ja, precis. Man får ta ledig snabbt från jobbet. Ja. Hörrni, tack för idag. Ni kan mejla och ställa era frågor.